anderen. Ja, wir haben. Fick jag en pil av dig eller? Jag vet inte. Jag tar bara ihop. En pil där. Rapier. Han hörde mig direkt. Det var fikt skulle. Bågskyttar. What? Fyra de missar dem. Måste jag tåla alltså. Först slår man sönder tunnor och skit. Det är tråkigt att slå sönder tunnor med... Double mimic. Också drop. Jag sitter fast. Kötta i mig. Fan, du bara mosa på honom när han redan är död. Fan. Double mimic. Jag ser det. En extrakt. En grön långbåg. Fan, det måste vi ha. Måste vi leva ur. Kan man robba? Åh, oh, fy fan vad grejer det finns i hyllan. Man plockar på oss. Han suger allt detta. Åh, en bågskytt. Line him up. Peppar mig, seriously. Jag ska trappa av den här dun. Ifall det kommer någon KTU.
Finns det någon god kista här nere? Det är lockpicking så vi måste ta advantage. Är det någon god kista här? God kista? Vilken kista han är väl? Oh! Satan! Helvete vad det blev. Jag mumbor. Hjälp mig! Och jag har två jävla biner efter mig. Jag hälsar. Akta ryggen, akta ryggen! Kommer spits, dra jävelskap. Fan vad grejer. Jag är fan omringen. Ja, det var en till där. Jag är stendu. Jag är stendu. Jag klev in i min egen trappa. Jag sitter fast! Det fanns ingen annan utväg. Jag är tvungen att gå in där. Förbannade din jävla fitter. De är glasen. Det var ju en extrakt där, jag kunde ta ut den. Jag går dit. Jag böjtar dem. Det var mitt fel att de spawnade, by the way. Jag har kort på feting kista. Åh nej, det kommer ta tid. Fan, de sitter och krubbar dig. Släpp in mig! Släpp in mig! Släpp in mig! Du är mitt lik i vägen. Asså. Min lik. Skeletet stod i vägen, han blockade ingen gång. Jag tror mitt lik också stod i vägen. Jag låg ju där.